börja en videoblogg. Ska vi ladda upp något varje vecka? Vad känns för någon vecka? Ja, det okay. är liksom blogglördag. Okej. Okay. Ja. Den här veckan har varit spännande. Mm. Det har fått mycket press på oss. Mm. Men I can't wait for Monday. I just want the school to start. Yeah. Like totally. Mm. Vi har lagat mat. Ja, vi har haft bara det här. Tortilla. Mm. Med sås och grönsaker. Mm. Och vi har smakat så nice med minisiders. Mm, ja. Det var jätte. Sås. Ja. Och sen har vi haft en jätteliten kompis här. Verkligen varje dag. Han står här nu faktiskt. Lilla mannen. Ja, lilla mannen. Men vi kan... Som du kan duscha med. Ja, vi kan inte duscha med lilla mannen, men du kan... Man kan hänga med honom. Ja, han är liksom jätte... chill. Bra sällskap. Mm, ja. Han har fixat våra handtag. Han har fixat vår dusch. Och nu fixar han wifi och så har han fixat vattentrycket. Mm. Hela skiten liksom. Där är han. Och vi kan ju inte säga hans namn, men ja. Det är ett nice namn. Ja. Vi give him some bubbel. Ja. Vatten. Men har inte tagit tyckare. Det är ganska tråkigt. Och vi hade en jättebra fest igår. Ja. Nej. Det var inte. Men när du är på Utopia, eller festen här var fan bra. Ja, vi hade liksom det där pre-party. Mm, det var bra. Med Anna Mod och Väger. Anna Mod och Anna Väger. Mod. Ja. Och sen några. Okej, okay, that wasn't necessary. Och Nora. Och Nora. Vi har en bra inställning här. Vi är öppen för alla. Och allt. Alla kan vara sin egen character. Alla får vara sig själva. Ja. Om de vill. Ja. Vi umgås med väldigt olika människor. Det är kul. Ja. Och det finns elever från 30 olika länder. Var det? 31. Ja. Vi har fått faddrar, eller såna här buddies. Ja. Jag fick en katalan tjej. Som heter någonting. Jag har glömt bort vad hon heter. Stefania. Ah, hur kommer du ihåg det? Jag har inte pratat med honom. Henne. Henne. Men min buddy called David. Och han var liksom, han var spansk. Och han jobbade mycket. Därför han skulle... inte vara där liksom igår för att han jobbade. Ja. Han är en bra kille. Ja. Men lite awkward. Inte så lively. Nej. Och sen läraren dricker med oss. Ja, de var på festen med oss. Ja. Och rökte och ja. Gör alla bad things. Mm. Vi vill gå ner på stranden, men VH vill bygga klart. Så vi får väl vänta. Mm. Han har gjort ett hål i väggen. Nu står han och fixar här. Kan inte vi hänga upp honom som en liten prydnad? Eller? Okej.
Kan inte vi hänga upp honom? Vi kan ha honom som prydnad på väggen. Ja! Så är han alltid här med oss. Mm. Han har sig hälsa på varje dag. Ja, och sen så har vi använt oss av den här ordboken. Ja. På spanska för att kommunicera med alla. Som vi behöver kommunicera med. Mm. Och det har gått hyfsat bra. Mm. Vi har ju fått det vi vill ha liksom. Mm. Men nu tycker han lite. Du har mer sig i Barcelona. Kicke. Du har mer sig i Barcelona. Si. Sí. Con dos otras amigos. Aquel lado también está estudiando. Aquí. Aquí. Sí, sí. Sí, bro. Sí. Ja, vi ska liksom tala svensk, svensk, inte svensk. Perito. Spansk. Det är en liten hund. Vi ska tala spanska fluently när det kommer julen. När julen kommer. Och jag vill också tala svenska fluently när julen kommer. Nu har vi berättat att vad har hänt, men nu måste vi typ berätta den här framtidens evenemang. Okej, på onsdag, typ. Eller vad vi menar? Eller nu, typ vad ska vi göra? Ja, liksom vad vi har planerat. Och sen på onsdag kan vi ha den där liksom två gånger i veckan. Så vi har vilka. Så nu måste vi berätta vad ska vi ha? Liksom. Vi ska chilla nu i helgen. Ja. Stranden. Ja. Och äta döner. Ja. Det är döner lördag. Ja. Videoblogg och döner lördag. Ja. Sen så ska vi dansa måndag tisdag. Sen på onsdag är det en slags holiday. Santa Tecla. Och Santa Tecla är typ en av Sitges. Gudabilder som de firar, och då är det massa fyrverkerier tydligen, och när barn springer runt med fyrverkerier i höfterna och allting sprängs hit och dit. Och vi måste vara liksom careful för att vi kanske kan få liksom like burns. Ja, för att de springer åt oss med alla fyrverkerier. Myggbetten förresten. Ja. Det är ett stort plus här i Spanien. Det är riktigt härligt med så många myggbett. Det är jävligt skönt att sitta och klia på hela tiden. Ja, det gör vår liv kanske ganska spännande. Ja. Och jobbigt. Ja. Vi har alltid något att göra. Liksom. Klia. Ja. Ja. Vi har aldrig... Aldrig lediga. Så. Ja. Alltid något att göra. Ja. Sen på torsdag och fredag så ska vi dansa igen. Sen är det helg och då ska vi... Vi vet inte. Nej. Ja. Och sen har vi den där streaming på måndag också. För det är liksom två olika grupper. IAB Dance 1 och 2. Oj! Nu rör han lite vår möbler. Ja. Två olika grupper och en är liksom ingen ballett, eller ballett och inte ballett. Nej. Fast jag tror att jag fattar fan inte vad du menade. Det kan vara en grupp som är jätteduktig på ballett och en som är mindre. Jag tror att det var typ sådär. Mm. För att sen det är liksom det är lättare att eller ja, för att vi gjorde det
också i Sibelius. Mm. Ja, det var liksom med ballettlektionerna, det var två olika grupper. Aha. De alla var liksom, vi var en samma grupp, men med ballett, det var typ att om du hade gjort med dina pointshoes, sen du var med den där andra gruppen. Aha. Jag var i den där dåligare gruppen. Var det? Ja, för att jag kan inte göra det här. Vad dumt, vi delade bara upp klassen, bara här två grupper. Vi ska vara det bästa. Och vi ska vara liksom British girls. Where not? Du är suiciano? Si? Si, no? Suecia, si. Du, Inglaterra? Finlandesa. Ah, finlandesa. Finlandesa está cerca de Inglaterra, no? Inglaterra? Si, si, es neighbors. Mm. Si. Close. Si. To each other. Hur säger man grannar? Nu ska jag slå upp det. Grannar. Vad är grannar? Jag säger det, Bolivia. Bolivia? Mm. Si, si. Amerika del Sur. Si. Si, de allá. ¿Cómo vives esta? Aquí. Bien. Yo llevo 14 años. Ajá. Aquí. Bien. How much is Qatar? 14. 14 years. Cada año voy a 2-3 meses. Dos, tres. Tres meses. Meses. A Bolivia. Varje år så åker han 2-3 gånger till Bolivia. Han vill sida mig. Jag älskar den här snubben. Ja, han chillar med oss. Du är så duktig! Du är så duktig, perfekt. Men hej, nu måste vi sluta den här videon. Ja. Eller om det är liksom 30. Ja. Okej, så. Vi är jättetaggade om det. Den här nästa vecka. Ja, taggad, nervös. Alltid hoppa. Ja. Och vi ska hoppa så att allt går bra. Ja. Okej, hej då! Hello!